121,9. 129. Ja, det är helt galet. Ja. Alltså det är nästan 130 decibel. Då förstår man, och smällen är inte just så hög. Nej, men 130 decibel får man ju också komma ihåg. Jag menar 130 decibel. Ja, det är ju när jag står så här. Det var det 15 centimeter från öra liksom. Ljuddämparen på 130 decibel, han är ju, jag menar, beroende på hur lång pipa du har då, men han är ju säg 50 centimeter ifrån öra. Spännande. Ljud är speciellt. Det kan man ju säga. Vad tror du då? Ska vi köra? Är du redo? Nu är jag redo. Kör vi. Ja, men nu ska vi försöka göra ett mildstandard här med diverse hushållsgrejer. Och det här blir ju inte på något sätt något vetenskapligt bevisat. Men om vi tar jag av den här lilla muffen. Den här är kalibrerad och klar, mätaren. Och vi mäter en meter. Alltså enligt mildstandard. Nu är det till kanten på den där brädbiten. Jag styr in den lite grann. Där har vi. Vänta. Där har vi. En meter ungefär i mitten på den där. Jag sätter tillbaka på den här. Rätt onödigt i och för sig. Sen har vi en meter. Så. Jag vänder den mot dig så du kan se det där sen. Då kör vi en knäppning med den här. Vad fick vi då? 93,2. Det måste ju vara något annat. Herregud. Vi kör den här då. En häftapparat. Ja, 93,2, den är fortfarande. Då var den lägre. Vi tar man skåla. Nej, men där fick vi en utslag. 95,4. Vi tar den här då. Den här känner ju många igen. Se bara så att ni inte har registrerat något nytt. 95,4 fortfarande. Och så slår vi igen slutstycke på en meter. 105,9. Jag törs inte ens lägga ner den här på bordet. Den där då. Det här har väl alla sett vad det är. En hammare, en brädbit. Och så slår man in det sista spikhuvudet ska liksom ner här. Sådär. 128,0. Det är ungefär som en, inte långt ifrån en XC149 i smäll. Det där är lite typiska. Vi skulle haft en ballong och lite sådana saker också som man känner igen. Men det här är liksom, nu är det bara taget ur luften lite grann sådär. Den slår igen slutstycke. Vad hade vi där? 109,1 va? Ett hammarslag 128. Bara så man får något perspektiv på hur mycket låter saker och ting. Och 128 decibel, ett hammarslag till exempel, det är inte alls långt ifrån verkligheten för de flesta ljuddämpare vi har. Och nu är det ju här, ja, det är ju inte mildstandard någonstans, men det är i alla fall en meter ifrån mätaren och den är uppsatt på precis samma sätt som vi gör när vi mäter ljuddämpare. Så då får man lite grann av ett perspektiv, vad är 128 decibel? Vad är faktiskt 100 decibel? Ja, men det är, slå igen slutstycke på 109. Då får man lite grann en idé om hur mycket saker och ting låter. Skulle det här vara musik på 109 decibel, för det här är ett impulsljud, det får vi komma ihåg. Skulle det här vara musik på 109 decibel, då skulle vi inte stå här oberörda. Och definitivt inte om det skulle vara musik med hammarslag. Då skulle vi bli död. Men kika in videon där vi är ute och fälttestar mildstandard och vi förklarar lite mer så får ni kanske hela begreppet. Också en annan video där vi pratar lite mer om mildstandard och mätare och så. Så kika in det. Ja, 120 decibel. En skål. När man skolar är det en massa andra oljud. Då har man en bullernivå på samma på 120 decibel. Det är inte konstigt att man kan ha ont i huvudet dagen efter. Nej. Det är på grund av ljudnivån.
på. Ja, förmodligen. Ja, det är ju inte det man har i glasen liksom.